Ann-Sofie blir uppringd av Micke som har ätit chili con carne. Och sen händer det otroliga. Det är på skoj. Hej, Ann-Sofie. Jag heter Michael Taylor. Jag är far till Elliot. Det är så att du varnade folk på Facebook i mars 2023 här nu om några ungdomar som lurade folk på pengar. Och då, ja, och de sa att pengarna skulle gå till Ukraina. Då. Ja, just det. Just det. Ja. Jag har listat ut att det faktiskt är min son Elliot nu som var en av ungdomarna som lurade folk på pengar för ungefär snart ett år sedan. Och vet du hur mycket pengar folk blev av med? Du har ingen aning. Jag kommer knappt ihåg. Det var något inlägg i Facebookgruppen på Stigslund. Det var något inlägg på Facebookgruppen. Ja. Att folk hade blivit lurade. Och då jag svarade någonting och de hade varit... Ja. Jag har ingen aning. Ja. Elliot kom in till mig när jag kollade på tv och mådde jättedåligt av den här händelsen. Och hur tycker du? Vad tycker du att jag borde göra? Tycker du att jag borde straffa honom för det här? Eller tycker du att jag ska låta honom? För nej, men gud, hur gammal är han? Du vet hur gammal han är. Han är 11 år nu. Ja. Och han var med och gjorde de här nu. Kom hit, Elliot! Vad vill du att jag ska göra? Vill du att jag ska ge honom en hörring? Eller vill du att jag ska säga åt honom? Nej. Meddelande till YouTubes manual reviewer. Förra gången så trodde du tydligen att det där var på riktigt. Det är inte på riktigt. Det är bara jag som klappar. Och låter... Varsågoda, ni kan släppa igenom det här klippet nu. Jag var bara tvungen att göra det. Men ja, nu vet han att han aldrig mer ska göra om det här, eller hur? Jag gav honom en smäll. Men gud! Jag blev så upprörd så jag gav honom en smäll. Du får polisanmäla mig om du vill det, men jag var tvungen att göra det här mot honom. Jag vet inte vad jag tar mig till. Men det är ju jättelänge sedan. Det där är glömt nu. Ja, det är det. Förlåt. Ja, det är glömt. Förlåt. Det där är glömt nu. Hur tycker du jag ska kunna... Kommer jag någonsin kunna få upprättelse? Men det där är glömt. Ja, det, ta nya tag, bara gå fram. Alltså, det är glömt nu. Han får ta nya tag, bara gå framåt. Jag slog honom ganska hårt. Sett på käften. Och det är hemskt. För det är så här människor gör när de blir arga. Jag borde inte ha barn. För jag gjorde ju så att han inte kunde vara uppfostrad nog så han var tvungen att stjäla från dig. Jag vet inte. Men jag har inte betalat pengar till honom. Du gjorde inte det? Nej, jag sa nej. Men det var andra på den här Facebookgruppen som hade... Jag tror inte det var... Alltså jag vet inte om någon... De flesta bara sa att ja, det där tror vi inte på. Jag vill bara säga det till dig, Sofie, det är ditt fel nu att jag slog honom. Det var ditt fel, det var du som berättade för mig att det här hade hänt. Annars hade han aldrig åkt på en snyting. Men gud, jag visste inte vem det var eller någonting. Du skulle inte ha skvallrat och berättat att han höll på med det där. Du vet inte vad han har för pappa. Nej men alltså, jag vet inte, jag bara skrev något om att det var barn som hade gjort det. Aldrig någon namn eller någonting. Han höll på med... Vänta ett tag. Fan, men det triggade inte. Men det hade varit bra om den hade kunnat gjort det. Vänta. Det går inte att få ut det där ljudet till dig kanske. Jag vet inte. Jag måste köra här nu. Nej men var det verkligen så, menar du? Ja. Har du läst på Facebookgruppen? Nej, det har jag inte gjort. Nej, det är bara där jag skrev. För det var någon som hade skrivit. Passa er, det är någon barn som ljuger. Går runt och ljuger. Ja. Och då skrev jag någonting. Jag tror att jag skrev något om att de använde Swish eller något.
Vänta. Så gå in. Ja. Gå in och kolla på den där Facebookgruppen. Om jag ska göra det. Men du vet att jag blir ju så upprörd bara när han höll på att säga sådana här saker till mig. Jag får be om ursäkt. Vi har ätit chili con carne idag. Okej. Okay. Jag och min son. Så det är därför du hör lite ljud och sådär i bakgrunden. Vet du. Det. Nej, men herregud. Ja, jag ber om ursäkt. Har du ätit det någon gång? En stark chili con carne. Ja, men du, gå in och titta på Facebookgruppen. Ja. Jag kommer knappt ihåg det där. Ja, men du, det jag gör det. Som... jag gör det. Jag gör det, för jag har faktiskt ingen koll. Tack för att jag fick prata. Ingen koll. Men det var okay. Det som blev så ledsen. Det blir man ju glad igen nu när man vet att det löser. Förlåt. Men det... Ja. Det blir bra. Det blir bra. Ja. Men hur, känner du någon av dem som blev av med sina pengar? Har du någon... Nej, ingenting. Jag vet inte ens vilka det är. Alltså, det var några som hade skrivit... Du vet hur man gör på Facebook, sådär på grupper. Ja. De hade skrivit att passa er, det är några barn som ljuger om att de samlar pengar. Och jag tror jag skrev något bara att smart att använda Swish, liksom. För de hade sagt att de kunde swisha pengar. Barnen, då skrev jag något. Barnen nu för tiden är väldigt bra på att det där med internetgrejs och så. Så att jag tror att det är därför de kan även lura folk på pengar genom att använda sig av tekniska hjälpmedel som internet. Så. Mm. Mm. And that's the origin of that. Ja, men det är så. Vi blir nästan, jag och Elliot, vi blir nästan gasade här inne. Jag måste gå och öppna fönstret eller någonting snart. Men det är ju bra i alla fall att du inte blev lurad. Nej. Alltså, jag tror, och då, om det var någon som hade betalat så är inga stora summor. Och det är ju snart ett år sedan. Liksom, herregud. Jag trodde du ville att jag skulle slå honom och det är det jag är lite ledsen. Nej, men herregud. Du får läs på Facebookgruppen vilka som hade blivit av med pengar. Ja. I sådana fall. Och kolla vad de... För jag, men du säger att jag inte ska slå honom. Absolut inte. Absolut inte. Då är det någonting som jag kanske inte ska göra då. Nej, det ska vi inte göra. Men som sagt, gå in på Facebookgruppen och leta rätt på det där. Och se om du hittar någon som hade blivit av med pengar. Mm. Det kanske inte ens, det kanske bara var att de hade försökt. Mm. Eller hur? Det kan ju vara så att det inte är någon som har, för att jag har inte sett att han har haft någon mer pengar än man brukar. Nej, det kan vara att de försökte bara barn liksom. Jag menar, det gjorde man väl själv när man var liten, gick runt och ljög att man samlade in till en skolresa fast det inte fanns någon skolresa. Jag menar, herregud. Jag ska inte komma så fjärta. Ja, vet du, nu gör vi så här. Jag skrattar så jag fjärtar. Vet du vad? Du ska gå på toaletten nu. Ja, men har du något? Det är för sent. Men har du någon bra kur för gaser i magen? Har du någon, kan du någon sån husmorskur? Ja, du går på toaletten. Ja, jag måste nog det där. Gör det. Ja, du går dit igen. Gå på toaletten. Ja, ha det fint. Hej. Ja, ha det så bra. Hej då. Tack. Hej, hej. Hög nivå. Hallå. Och glöm inte tummen upp och prenumerera och trycka bell och allt vad ni kan göra här nu. Hej då. Och glöm inte att skaffa lunaco.se och ni vill lyssna på alla versioner helt utan klipp som YouTube tvingar oss att göra här ibland. Eurocop.nu.